Personer med sällsynta diagnoser behöver träffa en logoped, för att vi vet utifrån det material vi har samlat in att varannan person med sällsynt diagnos har en orofacial funktionsnedsättning eller påverkan på den orofaciala funktionen, som vi säger med ett fint namn. Och orofacial betyder då mun och ansikte. Att munnen är ju väldigt central för oss som människor. Vi upplever väldigt mycket med munnen. Vi har väldigt utvecklad känsel på tunga och läppar. Man kan ju bara se på det lilla, lilla barnet. Upplever hela världen genom munnen. Och får man då påverkan på sin munfunktion så kan det få stora konsekvenser för aktiviteter som att äta och prata och svälja sin saliv och få påverkan på livskvaliteten. Det kan också påverka mun- och tandhälsan, om man har svårt att göra rent i munnen efter man har ätit, eller om man har avvikande känsel som gör att man upplever tandvård och munvård som obehagligt och så. Det är ju inte diagnosen i sig som säger någonting om vilken påverkan man har på sin munfunktion, utan det är ju väldigt individuellt inom varje diagnosen. Om vi tar till exempel Williams syndrom, så kan ju en person med Williams ha mycket problem till exempel med ätande och så. Medan en annan person kanske inte har det. Och vi ser också att det varierar över ålder, så att man kanske har mycket problem med ätandet när man är liten, men de problemen avtar sedan med ålder. Så att det är både skillnader mellan individer med samma diagnos, och det är också skillnader mellan mindre barn och äldre barn och sen upp i vuxenlivet. Jag träffar ju då många barn och ungdomar som har påverkan på sin munfunktion. Och det handlar ju ofta om att kanske träna och tugga, eller träna att vänja sig vid beröring och smaker och lukt och så. Det som har med känsel och känselupplevelsen att göra. Det kan också handla om att man behöver träna förutsättningarna för att hitta vissa språkljud. Eller att man behöver lägga till någonting till den vanliga tal- och språkträningen och se om barnet svarar bra på sådana metoder som utgår från mer motorisk inlärning, som vi säger. Att man jobbar mer med musklerna för att hitta talrörelsen och så. Det som är viktigt när man då pratar om den här typen av motorisk träning, som det ju handlar om, det är att man har ett tydligt mål med den träningen som man ska genomföra. Om jag till exempel vill att ett barn ska lära sig att tugga, så behöver jag ju hitta övningar som tränar just den förmågan.